Alltså det är antingen något fel på våran sjö eller på mig och Anton som fiskade. Häromdagen när Anton kastade, då fick han upp en mink. Då tänkte jag idag, när jag går ner och metar lite så får jag inte upp en mink i alla fall. Nej. Fick jag upp en jävla kräfta istället. Är det vi som gör fel eller är det bara fel på den här sjön? Svara gärna.